är det, ja. Jag och dator kommer bli kompisar, men vi kommer ovänner rätt ofta också. Det är nästan som ett äktenskap. Kaffe! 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 Ja. Vad fan är det just nu? Jag har lite bråttom. Kan vi snacka senare? Har du bråttom? Vart ska du? Sätt på TV. Say look to reclaim top spot. Kolla fejan. Ragnar har gjort en engelsk version av Du kan hitta mig i vinden. Och den har du ju skrivit på Tobi. Och du kan verkligen vara kreativ. Helene, jag älskar dig. Tack, jag älskar dig.